Fan vad lurigt sånt här. Ring i nästa. Där är han borta. Oj, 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 oj. Nu. Ja. Härligt. Ta det lugnt, ta det lugnt. Jävlar. Ta det lugnt. Oj, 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 oj. Släng upp den om den är stor. Oj, oj, oj. Ta upp den. Oj, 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 oj. Härligt. Fan, nice. Hej då, min håll i skärten så får du hämta en hugge där borta. Den sitter. Sitter den? Härligt. Jävlar, den var ju fin. Ja, den var fin. Eller, ja, hur vet jag det? Den är mindre än din. Ja, den hade en jävligt snygg färg, ska jag säga. Den verkar vara blind på en öga för mig. Hämtar du, vet du det? Mattan? Ja. Jag väger väl kanske strax under tvåan här, tror jag. Sitter i munnen så det är lugnt. Ja. Härligt. Hejdå. Härligt. Oh, den är stor. Ligger han också. Ja, vad härligt. Och kolla, kolla märket här. Som det har kommit ifrån. Det var en snygg igen. Ja. Vill du ha, ska vi väga den eller? Fan vad bra, Ricka. Nu vart det kallt om händerna. Aj, nu har han bitit fast i tummen.